Vi kraftproducenter vill kombinera fördelarna från två olika system. Vi vill behålla och utveckla produktionsoptimeringen, bland annat genom att ta in fler samarbetspartners. Och samtidigt vill vi öppna näten och skapa konkurrens mellan olika leverantörer. Vi vill visa Sveriges alla elkonsumenter, stora som små, att vi kan fortsätta att hålla låga och konkurrenskraftiga priser. Vi kan utveckla nya metoder och energikällor och samtidigt bemästra miljöproblemen. Allt för att stärka Sveriges konkurrenskraft.